Hej, det här är Julia. Jag heter Peter. Och vi tänkte skicka en julhälsning till mamma här. Noriko. Så, ska vi vinka? Ja, vinka till kameran. God jul. Vinka till mamma. God jul. Hej, vad heter du? Jag heter Kalle. Vem vill du skicka julhälsning till? Till mina barn. Ja. Hej, hej, hej. Vad heter du? Gudrun. Ja, vill du skicka någon julhälsning eller ett gott nytt år till någon? Ja, absolut. Jag vill säga god jul till min syster som bor i England. Helena heter hon. God jul, syran. Hoppas vi ses snart. Hej, vad heter ni? Ja, hej, Jakob. William. Vi vill bara säga hej till alla våra fans around the world. Julhälsning. Tack för att ni supportar god jul. Oss genom allt. Ha en astrevlig semester ifall ni har det annars. Ja. Yeah. Ja. Hej, hej. Hej, hej. Vad heter ni? Jag heter Cornelia. Jag heter Annika. Vill ni skicka någon julhälsning till någon? Ja. Min farfar vill jag skicka till. Jag kan skicka till min kompis Eva. Jag hoppas att hon kryar på sig. Ja. Tack så jättemycket. Hej då. God jul. Hej då. Hej då. Hej, hej. Vad heter hej. Du? Jag heter Merane. Skulle du vilja önska någon god jul och gott nytt år? Ja. Jag önskar alla världens barn en god jul och ett nytt år. Och sen till och med mina kollegor på Folktandvården i Hallunda. De är bäst. Det är bra. Jag önskar dem jättetrevlig helg. Tack så mycket.